Hej, idag ska jag visa ett... Jag ska göra ett trick med en ballong. Jag kanske ska avslöja tricket i någon video, men vi får se. Där. Kolla, man kan inte ta ut hur mycket luft som helst i munnen, för då typ sprängs man. Okej, kolla. Ser ni? Det kommer in i min mun. Och jag kan dra in all luft. Ja, det är ett trick. Det finns en speciell grej som man gör. Det kommer inte ut genom munnen. Så är det att det kommer in och så ut. Men ja, hoppas ni gillar att klippet. Och prenumerera gärna. Så ses vi i nästa klipp. Kom ihåg att prenumerera. Så blir jag superglad.